Under de här timmarna. Vi ska vänta in alla spelare. Och då kommer ni alla få information. Sen kör vi. Vad gör du? Vill jag stila lite där? Kom ihåg hur mycket folk lägger. Eller skriver på era telefoner. Och när ni kommer tillbaka skriver ni en sån här liten lapp och stoppar i där. Då kan vi räkna med det. Under den här timmen i kommunkampen, eller kommuntoppen, då var jag med och samlade. Och då drog de ihop drygt 52 000. Så nu tänker jag att i år ska grabbarna dra in 100. Väldigt fint än så länge. Vi har stått här i cirkus en kvart och det är väldigt trevliga och bra skrammel i bussen. Så det känns bra. Filma här nu. Så bra ut. Pengarna går till världens alla barn såklart. Det är ju så här att man får ansöka om vilka projekt pengarna ska gå till. Så just i dagsläget är det inte bestämt. Men tidigare år så har det ju gått väldigt mycket till Afrika och Asien. Så är det ju där problemen är som störst. Och då är det ju främst vilka skolor och lite jobb i stort. Bygga skolor, satsa på utbildningen, satsa på rent vatten, satsa på mat till barnen. Det finns mycket som behövs göras. Alla flyktingar, barnsoldater, alltså listan är lång. Men alltså om vi säger så här, på 20 år så är det 1,5 miljarder nästan som har samlats in i Sverige. Så det är klart att de pengarna kan göra ofantliga skillnader. Det är byggskolor och allt vad det är. Så att det finns inga gränser för det som behövs göras. Men det åstadkommas väldigt mycket också. Man kan väl säga på sätt och vis så lever vi ju i en av de bästa tiderna just nu för barnen. Men det finns fortfarande så ofantligt mycket kvar att göra. Och det är det som är det skrämmande. Och jäkligt så faktiskt! Det är lite swish i år. Ja dock, eftersom jag har rört mig i det här området. Så har jag fått väldigt mycket pengar. Men vänta, varför är det just mer pengar i det här området? Därför att på något sätt så tror jag att det är här man har gått ut med att här kommer Sveriges Radio vara och jag ska fotboll. Tar sig folk ner hit. Nu ska vi se, det blir första swishen. Nu ska vi se vad man gör. Vem är du? Vi kommer från ÖSK. ÖSK TV är du med på just nu. Ja, vad härligt. Yes. Vi har varit på samma fest, du och jag. Har vi? Ja, vad kul att du kommer ihåg mig. Ja, det var ett barnkalas till och med. Så du är ännu pinsamare. Ja, det var Malmöbäcks. Ja, absolut. Jag vet, men jag var full fart med min såg. Ja, det var han. Jag körde där som bara den. Nu ska vi se, nu ska vi swisha. Du är förlåten. Ja, inte lätt. Hur mycket vill du ha? Det är helt valfritt. Det är helt valfritt. Så du behöver inte ens säga, utan varje gåva är... Ja, just det. Nej. Men jag kan ju sätta press på andra. Ja, det kan du göra. Eller hur? Absolut. Nu ser jag sommaren här, så det kanske behöver inte vara officiellt. Men det var många siffror. Det tog en stund att skriva. Många nollor kanske. Ja. Det var det. Jag får ta ett sms-lån på det. 18% ränta. Vad gör man inte? Skriv under. Sådär, nu tror jag gått aktivt. Ja. Tack själva. Trevlig helg. Samma. Ha det. Micke! Du ska skänka pengar till Världens barn. Vad goa ni är. Ja, titta. Ja, Micke, vi kör den. Vi är ju kameran som vapen liksom. Vi hoppar på folk. Ja, men det är ju strålande. Liksom. Det är det. Ja. Alla medel för det här. Ja, precis. Verkligen. Så det känner inga medel för tuffa idag. Nej. Så du får säga någonting till Örebroarna på ÖSK TV. Ja, men jag tycker det är självklart att stödja alla barnen i hela världen som har det tufft. Kom igen nu. Jag ser att det rasslar in små härliga fickpengar. Vi är med Karo. Ja, ni är med Karo. Är det era linje eller bara hela skolan? Jag tror att det är alla ettor och alla samma elever. Okej, roligt. Och ni är också en timme på stan? Precis. Har ni fått in någonting än så länge? Ja. Mycket swish eller mycket cash? Eller vad mest som... cash, men en del swish också. Så nu åker du till alla dina kompisar som har pizzerier och... Det är så det funkar. Man gör där man kan, så att säga. För världens barn, det är ju så. För världens barn gör man där man kan. Hur mycket har du så till då? Jag är med hälften av det, han drar inte. Ja, det är guldgruva. Riktigt bra. Ja, vad är det bra? Ja. Du drickskassan. Ja, skänk en slant. Det kom det fram två pers också och gav bara rakt ner i bussen. Jag var riktigt bra. Jag var plus. Jag kanske har något i bilen. Ja, du har ju sådana här parkeringspengar. Ja, det har jag säkert. Nej, jag tror att det går med euro också om du har någonting över från Palma. Ja. Är det bra med dig? Det är bra. Kul att se dig, grabbar. Ja, detsamma. Ja. Roligt att ni gör en insats. Jag hittar lite. Ja, där hittar vi lite. Titta. Men det är för lite. Men... Nej, det blir jättebra. Det blir bra som helst. Kom. Perfekt. Vad händer i livet? Ja, livet är ju underbart. Vi kom hem från Spanien häromdagen. Så att det är skönt.
Nu kommer jag, så man kan vara nere på sista matcherna här också. Ja, för det. Men jag ser matcherna där nere, så tänker jag. Men du måste ju AIK, då ska vi fira av Hagge, tänker du. Yes! Kommer du då? Ja, vilket datum är det? Femte, va? 5 november. Ja, 5 november. Då är jag hemma. Klart. Det måste komma. Absolut. Ja, jag säger, har inte kubanerna tifo över hela västra så är det katastrof. Ja, visst blir det. Jag säger det. Jag har kört historien på det. Nej, Anders faktiskt. Ja. Anders Karlsson fick. Ja, fick Anders. Mm. Fick inte Jonas också den här stan? Jag vet inte. Då var inte jag här. Det var för tidigt för mig. Tack snälla. Så snäll du är. Det är vanligt, perfekt. Filip och Affe. Vi ska se hur mycket de har samlat in. Det känns som att de kan... Håll er på era sida. Det här är våra distrikt. Hur mycket skrämlar de? Brorsan, det är bara swish här. 500 spänn. Jag har bara papper. Jag har bara typ 300 i swish. Snyggt. Typ 500. Men August, ska man... Vad är det för åldersgrupp som ger mest? De som ger... De gamlingarna ger bra, men de yngre... Jag säger såhär, föräldrar med barnvagn, de ger allt. Nej, inte nej, till oss. De har varit snåla. Ja, till oss har de varit snåla. Vet du vilka som gör bra hos oss? De här när man ser barn svälter, förstår du? Då de får ångest. Ska du inte skippa ett plagg, förstår du? Shoppa inte istället, ge pengarna till de som behöver det. Bam, då får de skuldkänsla. Bam, pengarna kan rulla in. Det är så. Man måste.